school course. Nästa från Sund. Ja, precis.
Jag sitter här och mäter elektromagnetisk strålning faktiskt. Det här är elektrosmogmätare. Och jag mätte den innan ni steg på. Och då sitter vi allihopa här förutom dig. Jag har inte heller på mobil eller wifi eller bluetooth. Så egentligen är det de här tre mobilerna förmodligen som har det. Och det har stigit från 0,2 till 20. Vad är det för enhet? Du kan se själv. Så det här är ju mikrovågsugn. Du kan se själv, där nere finns säkerhetsgränserna. Och du ser här vilket det var max på. Där under. Här under står max. Ja, jag ser det. Vad står där? 21 till och med. Och du ser att det ska vara 0,00. Det här är vapen alltså. De har hittat ett sätt hur de steriliserar oss. Vilka de? Vilka är det? Vem vet? De som inför den här tekniken. Det här är 1973 redan i... Jag tror inte det var därför de införde tekniken. 1973 i Warszawa redan hade World Health Organization en konferens om faror av elektromagnetisk strålning. Mm. Så de vet vad de gör. Det är inte så, oj det är ny teknik, vi har ingen aning. Det finns ju andra funktioner med mobiltelefoner än att utsätta folk för strålning. Nej men det är därför du sitter med den, eller hur? Annars för att jag ska få strålning? Nej, för att du har roligt med den. Och det är precis som det här äpplet. Kunskapens äpple vi har i handen. Va? Det är så roligt med den. Du kan få svar på vilken fråga som helst. Men det är jävulen. Vilken kunskap man egentligen får från mobil är frågan. Jo, man får en hel del. Så man kan ju få svar på vem har... Jag vet att det finns en... Det är Europakommissionen som driver det här. Europakommissionen är ett diktatur. Det är inte folkval. Ja, det är svårt att höra. Europakommissionen är ju inte en folkvald organ. Och det är den som driver införandet av den här tekniken. Och de har tillsatt BEREC som påtvingar Post- och telestyrelsen att införa det här. Och de gör stora stålar medan de steriliserar folket. Och de har alla pengar att sätta upp någon 5G-master också. Så det här är dödsläget de bygger ut. Och 5G kommer att vara fruktansvärt. Alltså. Jag tror inte, jag vet. Jag har utrett det här. Vi har ju ändå tid att spendera här, eller hur? Jag arbetar inom den här organisationen som har gett världen den rätta basic safety standard för det här. Men de struntar i det. Det här är en militär operation. Människor kommer ju själva försvara de här teknikerna. De älskar ju dem. Så det är helt säkert att det kommer att bli så som de har tänkt sig. Här finns det, på nästa sida om vi går vidare. Här finns det säkerhetsmått och tid. Här kan du se hur många minuter kan man använda tekniken utan att bli skadad. Och den här första är för 4G och den sista är för 5G, 100 GHz. Så du ser, det handlar om några sekunder bara innan man blir skadad. Med 5G, 100 GHz. Men de kommer ju jävlar införa det ändå ifall vi inte börjar vakna från den här hypnosen som de här mobilerna skapar.
det här är min man, alltså professor Christopher Busby av European Committee on Radiation Risk. Men de här är en annan maffia som heter ICNIRP, som de säger har rätt. Men det är ju industriellt, helt korrupt. Ja. Och strålsäkerhetsmyndigheten är helt övertaget. Så vi behöver faktiskt skapa våra medborgarföreningar för att stoppa det här och hålla